Svenska mästerskap i bugg och rock'n'roll. Det är ett av många jätteevenemang under jubileumsåret. Nyköping är en stad med dansintresse och har visat framfötterna tidigare. Nu strömmar dansare till från hela landet och isladan på Rosevalla har byggts om till danspalats. Mästerskapet gäller fyra olika grenar. Bugg, dubbelbugg, rock'n'roll och jitterbugg. Man tävlar i åldersklasser. De yngsta är bara 9-10 år. De äldsta en bit över 20. Konkurrensen är hård. Vägen fram till prisbordet är kantad av utslagningsomgångar och delfinaler. De flesta deltagarna kommer inte ens i närheten av prispallen. Det är domarna som har avgörandet i sina händer. Dansarna bedöms efter ett poängsystem, ungefär som i konståkning. Både utförandet och svårighetsgraden räknas in. Att veta vad som går hem hos domarna är en del av nyckeln till framgång. Resultat och placeringar räknas fram i datorn som ska hålla reda på 16 deltävlingar med över 400 deltagare. Vi är nu inne på andra tävlingsdagen, finaldagen. Många är utslagna och får följa tävlingen ifrån åskådarplats. Men andra går det bättre för. På första plats, där den hamnade. Var 38. Och de var från dansklubben med marionetterna. Tränare Kerstin Lundervall och Hans Rickardsson. Grattis. Det här paret, Martin Eriksson och Susanne Wilborg från Södertäljeklubben Boogie Lovers, vann inte sin klass, jitterbugg för seniorer. Men vilken dansglädje! Ja, inte behöver man vara tävlingsdansare för att bjuda på dansglädje.
Den här lilla flickan från publiken dansade i en klass för sig. Fridans för tvååringar. Och fick till och med pris av tävlingsledaren. Det var en fin pris. Hej. Vad heter du för någonting? Rita Ahl. Vad fint du dansar. Var har du lärt dig att dansa någonstans? Är det mamma som har lärt dig? Hur många år är du? Så. Tre fingrar på honom. Du går direkt till finalen som går i New York nästa vecka. Har du biljetten klar? Ja. Tack ska du ha. Tävlingen går vidare. Nu är det allvar igen bakom de glada minerna. Det här är Roger Kjellberg och Sofia Lundqvist från Nyköpings dansförening. De ligger bra till i sin klass, rock'n'roll för ungdomar. Det är sista året de tävlar ihop och nu har de chansen att bli svenska mästare. Hemmapubliken gör vad de kan för att stötta. Och på läktaren sitter Rogers mormor. Finalen går i två omgångar. Det här är fotrundan. Här ska fötterna hålla sig på golvet hela tiden. Sen kommer akrorundan med hopp och lyft. Roger och Sofia gör en mycket bra fotrunda. I sammanräkningen efter fotrundan ligger Roger och Sofia på en tät plats. De har chansen nu att bli svenska mästare. Akrorundan kommer att bli direkt avgörande. 194, Roger Kjellberg, Sofia Lundqvist. Det som var speciellt var ju att hemmaplan då, att man ville vinna när alla kompisar satt där uppe och kollade ungefär. Tänkte att nu ska jag göra mitt bästa och att nu ska jag vinna. Tänkte jag i alla fall. Ja, man tänker inte. Jag tänker inte så mycket så. Jag liksom bara står och peppar upp mig ungefär. I mig själv. Man tänker igenom program också. Tänker liksom, så kommer det och där får man inte göra fel. Och sa ingenting. Sa ingenting till varandra innan vi dansade. Vi gled ur. När jag lyfte upp och så när jag skulle dra in armarna mot kroppen, då halkade jag ena armen. Där får jag. Det är bara huga. Det ser ut som att jag höll på att slå i armen, men det gjorde jag inte. Jag kände ingenting. Ta tillbaka en gång till. Får se. Det kom bra högt där i alla fall. Det var ju fan jag också. Jag hade för bråttom. Har du också för bråttom? Jag tror man var så ivrig liksom att nu är snart färdigt, nu är snart klara. Så tog man i allt vad man hade i slut så... Jag brukar inte missa så här. På tävlingar eller så. Vi har inte gjort det förut någon gång på någon annan tävling. Så sista tävlingen så missar man ju förstås då. Kändes ju lite snopet. Till slut de svenska mästarna i rock'n'rollens prestigefyllda seniorklass. Från Stockholmsklubben Mitt i City, Kjell Lindén och Katarina Sundlöf. Tack.
Stämmer. Det är dagen. Högt upp står det. Lycka till. Varsågod. Lycka till. Och så kvällens sista dans. Inte blir det någon tryckare i det här sällskapet.